Välkommen till en ny film. Som ni har sett har vi smygbörjat lite. Vi har fraktat hit klippen. Det här är alltså våran senaste investering. Det är en TMK, en trädklipp. Så att vi ska montera den på grävaren idag helt enkelt. Så att då får vi se hur det går. Jag tror att den är ganska färdig. Men det är väl lite slangar och sånt vi ska göra, så att vi provar. Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinnahtaa. Sun soittajan sormista kuulostaa Säkkijärven polkkaa. Nu ser man kanske lite mer vad det är för något. Det är då en TMK som jag sa. Jag har ju inte jättebra koll på såna här klippar, men jag har ju frågat runt lite och googlat och ja, det här verkar ju vara det bästa man kan ha liksom. Nice. Då kan du bygga den här precis som du vill och så kan du eftermontera grejer sen också. Så att det den här har är ju en förlängningssticka och det är då den här. Original sitter ju S60-fästet bultat här då. Men vi tog en förlängare för att kunna nå lite grann och även skydda rotortilten från allt sly då. Sen har den en sån här turbocylinder, gör väl att den blir starkare, snabbare kanske, jag vet inte. Flerträdshantering och en kvistkniv så att du kan ju liksom kvista av första stammen om du vill göra ved av den eller något. Så att det vi ska göra nu är ju att läsa manualen och så sen ska vi fara till garaget eller kojan och göra slangar. Så att jag ska läsa lite grann så får vi se hur vi gör. Sådär då, nu har jag läst lite grann. Den är ju väldigt lätt att installera. Så att vad kan det vara nu? 5 minuter senare kanske. Det jag ska göra nu är att koppla på den på grävaren. Och så sen ska vi mäta, här ska slangarna in. Så att då ska vi mäta hur långa slangar vi behöver, kolla vad det är för koppel och så ska vi fara till kojan och göra nya. Vi har lite tur att kojan är bara 10 minuter bort. Så att det är ju passande. Och sen har vi, här inne är det en dockningsstation där man sätter in ett Milwaukee-batteri. Man kan välja vilket märke, men vi kör ju Milwaukee så vi har en sån. Och det är ju då alltså till flerträdaren för att styra den. För klippen styr du ju via öppna och stäng här på slangarna. Så det blir ju direkt på spakarna. Och så har du ackumuleringen då via trådlöst. Så att den här dosan kommer vi sätta in i grävaren sen. Det här är då knappar som du kan sätta vart du vill. Den här sätter du in i cigguttaget i grävaren. Koppla in här bara. Så att egentligen så är det ingenting man måste installera. Det är väldigt enkelt. Så att jag ska koppla på den här och så ska vi mäta och se vad vi har för mått på slangarna.
har vi mätt fram. Så här lång ska slangarna vara. Det vi ska göra nu är att fara och kolla om vi har kopplingar som passar här på. Jag tror att det här är gick och det är ju inget vi har jättemycket av. Men vi ska kolla och se. Annars så får vi helt enkelt återkomma en annan dag. Men vi får och kollar. Ja, tyvärr så hade jag ingen koppling som passade. Det här är gick och jag har bara orvsgrejer. Så att det jag ska göra nu är att fara på Späckma och pressa slangarna. Så att vi klipper väl helt enkelt till, jag antar att det blir nästa helg. Då har jag fixat det här. Så ska vi montera slangarna och provköra. Även denna videon är i ett betalt samarbete med Machinera. Ni ska nu få se 3 stycken populära maskiner som är till salu. Och detta är liksom aktuellt just nu. Så att denna söndag när videon släpps så ligger dessa ute på Machinera och ni kan gå in och buda. Sen om ni har någon maskin ni vill sälja eller något liknande redskap så tycker jag att ni ska kontakta någon av deras duktiga maskinmäklare. Så nu tycker jag att ni ska göra precis som jag gör här i videon. Gå in i beskrivningen och klicka på länken så kommer ni till Machinera. Sen väljer vi just nu och sortera på populärt. Då får man fram de populäraste annonserna just nu. Här har vi en Hudig. Vem vill inte ha en sån här som gårdsmaskin kanske? Känns som en optimal maskin där hemma. Man kan både gräva lite och till exempel skotta snö. Så att den är sugen på en sån här så ligger den ute just nu så det är bara att gå in och buda hem den. Sen fortsätter vi med en hjullastare. Volvo L60G. Riktigt fin maskin ser det ut att vara. Det kan jag väl även säga att här framöver så kommer det komma något liknande på kanalen. Det är i alla fall planen just nu. Vi har inte köpt någon än men ja, här framöver så är väl tanken att utöka med en sån. Som ni ser så finns det ju väldigt många olika maskiner men vi kan klicka in på den här tippbilen. En Scania, riktigt fin nosbil. De här är ganska ovanliga så att är det någonting man har sökt efter så är det väl ett optimalt läge just nu. Så vi tackar Machinera för det här samarbetet så får ni fortsätta kika på videon. Sådär då, nu är vi tillbaka helgen efter som vi sa. Vi får ursäkta om det blåser lite grann. Det är typ storm här. Men nu har jag varit på Späckma i Övik och gjort nya slangar. Jag hade ju fel, det var ju ingen gick utan det var ju rörgäng tydligen. Men, och så har jag gjort 2 extra då, så att vi har. Då är det ganska speciella anslutningar. Sen sitter de ju, ja, jag vet inte hur mycket, det är ju liksom en klipp så att det kommer ju vara mycket sly och sånt här. Så att jag tänker att det är bra att ha ifall man sliter sönder dem helt enkelt. Så att som ni ser då har vi satt här. Och så går de då till 2 stycken temakopplingar som ska kopplas på rotortilten. Och vi får se om jag kommer köra genom rotortilten eller om jag kommer ta bort den och köra utan. Jag tror att man kan få mer flöde om man kör utan. Men vi ska prova helt enkelt. Så att ja, det vi ska göra nu är på lite slangskydd. Och sen ska vi väl helt enkelt se om vi kan hitta något litet träd att prova på. Vi får se om vi installerar flerträdsknappen idag eller om vi väntar med det. Jag är inte riktigt säker, vi får se helt enkelt. Det är väldigt lätt att göra men jag har inte riktigt bestämt mig vart jag vill ha den. Ja, ska jag bara visa. Jag har inget hår här. Frisören har gjort en ny frissa på mig. Vi har ju så här krull framåt.
Vi kör med sändaren också, vi vill ju prova. Så här är då liksom hela den historien. Det ser ju lite avancerat ut kanske, men det är det inte. Det vi inte kommer göra nu är att sätta fast de här knapparna, utan de får bara ligga här så kan vi prova. Men det enda man ska göra är helt enkelt att stoppa i den här i ett uttag så man får ström. Sen gömmer man undan den här och så drar man fram den här vart man nu vill liksom ha den då sen. Men nu ska den bara få ligga här, så kan jag ju prova med knappen bara. Så att jag ska gå ut, köra dit grävaren, koppla på och sen ska vi i ett Milwaukee batteri i sändaren och så provar vi. Tyvärr är det bara en plopp, jag klantar mig lite. Men vi provar. Så att, ja, då ska man bara öppna den här luckan. Så, och så dockar man fast batteriet. Och sen när man köper de här, då får man välja vilket batteri man har då. Så att man kan ju ta Milwaukee, Makita, DeWalt. Ja, säkert vad som helst. Och det här är då faktiskt en av grejerna som gjorde att jag valde just TMK. Det är att det är så himla smidigt med det här. Annars måste man ju dra en kabel hela vägen om man ska ha fler träd. Så att vi kopplar på slangarna och så provar vi. Jag får fara bort och prova. Batteriet blinkar ju, det är bara en plupp. Så vi ska fara och köpa ett nytt. För jag har ingen laddare här. Så vi ska fara och köpa ett nytt så vi får prova det här så att det funkar. Men det ser ju lovande ut, för det blir ju kontakt. Nu har vi bytt batteri, det här är det gamla. Vi var förbi på Swedol. Den var ju tomma batterier, men vi fick vänta där en timme så laddade de det. Så det var ju bra service. Så nu funkar det. Den här ska ju då klistras på spaken. Och så när man ska öppna så håller man in den. Det går liksom inte bara att klicka på knappen, utan man håller in den och så kör man på de här två öppna stängknapparna. Så det är egentligen bara den nedre som kommer att användas. Och så när man ska släppa, öppna flertidsarmen för att dumpa allting, så håller man in den samtidigt som jag kör den här knappen. Så att det var batteriet som det var fel på. Det är bara så enkelt som man tror. Klicka dit batteriet, klicka i den här hållaren i SIG-uttaget och så är det bara att köra på. Så att jag tänkte bara provklippa lite här. Vi har som inte så många träd här att klippa, men jag ska prova den här dungen så får ni se hur det funkar bara.
lite svårt att köra med knappen lös. Och så sen höll jag inte in hela vägen, så att då var det inte spänn på dem. Och så sen så vill jag inte flytta mig. Jag hade massa grejer på bandet, men man ska inte stå så nära. Det var liksom för jobbigt med rotortilten. Så att i det bästa av världar hade jag kanske stått 3 meter längre bak och jobbat med på full arm. Men det blir nog bra det här. Sen ska jag även prova att köra den utan rotortilten, så får jag se skillnad.